Vårt klimat förändras. Även på landsbygden påverkas människor av extremt väder och de samhällsstörningar som det kan orsaka. Högre temperaturer och längre vegetationsperiod påverkar också jordbrukets och skogsbrukets förutsättningar. Det kan ge möjlighet till ökad produktion, men också ökade risker i form av torka, skogsbrand och värmeböljor som påverkar både människor, djur och växter. Det kommer att regna mer. Fler långvariga perioder med regn vid sådd och skörd kan ställa till problem för livsmedelsproduktionen. Ett varmare och fuktigare klimat ökar även risken för problem med parasiter och sjukdomar som kan påverka växter och djur. Klimatförändringarna innebär många utmaningar, men det finns mycket vi kan göra för att anpassa oss. Genom att jobba med naturen och använda ekosystemtjänsterna minskar vår sårbarhet. Ofta har åtgärder många andra positiva effekter. Klimatanpassning ger oss en säkrare, trevligare och hälsosammare miljö, nu och i framtiden. Att planera samlat för tätort och landsbygd bidrar till att skapa ett robust och motståndskraftigt län. Länsstyrelsen kan hjälpa dig att komma igång med klimatanpassning. Det lönar sig. Hör av dig till oss på Länsstyrelsen.